Ja, hej och välkomna till Slurken, en podcast om kaffe och te, eller te och kaffe. Det här är sista avsnittet för säsongen. Mm. Ja, och runt det runda bordet så har vi Mats. Ho, ho, ho! Även känd som Tomtan. Och Robin. Hej, hej. Hej. Och ja, idag blir det Mohair från 2019. Mohair. Ja, Mohawk, nej. Och det var det teet som var det första teet på den där, vad hette det, musikbassan eller? Ja, precis, Musikhjälpen, Öviksbassan, ja. Streamen. Just det. Så du ska få lite mer tid. Och där hade vi ju två sorter. Och det var ju det här och så Smoke, det var någon typ liknande. Ja. Just det. Samma typ. Oj. Luktar det här någonting? Nu torrt så här. Lite grann. Luktar lite så här träet. Mm. Det gör det. Så det är ju 2 år och 8 månader eller någonting. Doftar gött. Ska du ta bild på det där? Jag hann precis ta bild innan du ryckte iväg den. Förlåt. Förlåt. Nu ska vi ha vatten på det här. Oi. Oj. Breathing heavily into the microphone. Perfekt. Det som att lyssna på. Nej, jag tänkte filma faktiskt lite. Filma? Sen när du ska hälla ja. Ut Fredrik och hela... Vad är det för avsnitt vi är uppe i nu? 23. Ja, det är bra jobbat. Oh, hej. Oh. Nu blir det ju baksidan av gajvan. Kanske inte optimalt. Men, ja. Det är ju liksom inte så supermycket färg. Nej, det ska inte vara det heller. På det här jämfört med lite andra sorter vi har druckit. Hej Robin. Hej. Jaha, nu ska vi se. Ja, men det här känns ju ändå som bekant på något vis. Ja. En bekant doft. Ja. Åh. Nippon. Ja, men exakt. Ja, exakt. Där har vi det. Om te hade varit nyponsoppa så hade det varit det här. Ska vi se. Nu ska vi vara noga här. Så vi får en riktig infusion i början. Mm. Ja. Ja, just det. Du tyckte inte att teet gjordes riktigt rättvisa där på. Nej, det var så, alltså jag var ju den där gajvanen, alltså den är stor och jag är ovan om jag ska säga. Ja. Ja. Är det okej färg? Vill du? Ja, nej men häll på du. Vi ska först. Nami nami nam. Det ska bli gött med te. Ljusgurt. Ljusgurt. Hints of orange. Doftar inte så mycket. Nej, det gjorde det inte. Varmt vatten. Men det är ju som fridfullt. Mm. Det här ska jag kunna tänka mig liksom efter maten. Liksom. Mm. Det är lite sött. Mm. Och det här teet... Det drog ju verkligen inte länge nu. Det var ju bara några sekunder. Nej, det var bara några sekunder. Jag tror det var bra också. Ja. Ja, men lättsamt, sött. Jag minns faktiskt inte riktigt vad vi sa att det smakade här i direktsändningen. Var det att det blev bittert eller var det... Strävt.
Jag vet inte. Mm. Just det. Och jag misstänker att det här går fort nu. Okej. Okay. Mm. Där ungefär. Oj, det var snabbt. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Lite mörkare. Oj. Börjar bli lite äppeljuicevarning sån där. Vad heter den? Jo, den här som man skulle blanda ut själv med vatten. Och det här teet kommer då från 40-åriga planter. Mm-hmm. Så det är ganska unga planter då. Det tackar vi för. Det tackar vi för. För 40. Ja, nej, fortsätt. Ja, då kan det bli över 1000 år till det redan. Så. Alltså det händer ju inte, nu är ju vi ju bara... Nu kom det in en... Vi glömde infusionsklapp. Ja, just det. Vi kör den nu. Det här är... Men det händer inte så mycket med doften. Nej, men just i det här nu, den här infusionen, nummer 2, så... Få lite mer jord, typ. Det är nog... Jag vet inte, det är inte syrligt, men... Det är nästan lite starkt. Ja. Är det för mycket te i gajvanen kanske? Jag vet inte. Vad var det hette nu igen? Mohei. Ja, just det. Mohei. Det är 2 timmar norr om Puar City. Mhm. Det som nu kallas på Puar City i alla fall. Mer vatten på teet. Men alltså det händer ju mycket på de få sekunder som... Ja. Alltså det är väl kanske inte ett te man vill ska stå och dra i 5 minuter. Det beror ju på hur mycket te du har, eller hur? Ja, jo. Jag tänkte alltså i nuvarande konfiguration så skulle man kanske inte vilja att det stod och drog jättelänge för då. Nu är det ju dags för... Infusion 3! Nummer 3. Och det som händer med färgen är väl... Det händer, ja, den är ganska likadan, va? Den blir som klarare på något sätt. Men det blir som inte riktigt mer. Vad är det här? Vad är det för färg på det här då? Alltså te... Jag lär mig aldrig. Det är inte svart. Det här är poor. Och det har ingen färg? Nej, det är väl mörkt te skulle man kanske säga. Jag vet inte. Jag är osäker kring det där. För att det... Jag blandar alltihop liksom, när det är grönt, när det är svart. Och när det ska vara men det är väldigt nära grönt te det här i hur processen ser ut när man gör det. Just det. Det är väldigt, man skulle kunna säga basic te då, men det är i simpelheten så finns liksom ganska stor bredd och sådär. Mm. Men som jag sa på livesändningen där, det här teet, det är en produkt av den här Puar-bubblan. Så folk köpte ju producerade te för att de skulle gå upp i pris, och så köpte man te för att de skulle gå upp i pris, och så var det var som bitcoin i princip. Ja. Folk satt med liksom, hade förråd med teer hemma. Ja, precis. Och sen så bara inser ju någon att det här är ju inte, finns ju ingen efterfrågan för det här. Och sen bara paff! så rasar ju industrin då. Ja. Men har den återhämtat sig då? Så ja, det har den gjort. Men då 2007 så hände det här, och 2010 slutade den här plantagen att producera te, och 2018 så började de att återerövra, vad heter det, teplantagerna och röja så att de kan producera te, för det var helt mörkt, det var som en urdjungel i princip. Och det är väldigt nyligt.
Ja, precis. Så att det här, när det här producerades, då var det det första te som producerades på drygt 10 år då, från de här plantorna. Och, det, och då har ju plantorna verkligen fått liksom återhämt. Och så, ja, det är inget sån här bekämpningsmedel som har sprutats. De har fått härda sig. Hoppas att de ansöker om sån här organisk certifikation. Då. Det är ju lätt att få när de inte har haft någon inverkan där. Mm. Mm. Vad tyckte ni om den här infusionen? Ja, det har inte, jag tycker inte det har hänt jättemycket, om jag ska vara ärlig. Det var lite strävare. Ja. Men inte på ett negativt sätt. Nej. Tvåan var mer stark på något vis i eftersmaken än vad det trean var. Mm. Lite liksom så små, små riv, men det kan ju också vara det jag tänker med strävheten. Mm, ja, det... Det är inte så smooth. Sen för nästa säsong så har jag några äldre såna här raw pour som det här är. Mm. Det skiljer sig ganska markant till de artificiellt fermenterade som är raw pour. Men, oj, nu är det... Ja, nu har den stått ganska länge då, ska vi se här. När det har blivit dags för... Så där, ja. Nu blir den här lite stark. Ja, man kan se. Ja, men det blir kul. Man kan se det här. Mm. Kan man se de där T-fjunen som flyter omkring, även om vi har ett jättefint filter. Ja. Men fjun, de kan bli små dem. Words to live by. Det ska jag printa på en tröja. Fjun, de kan bli små dem. Men det, alltså, det, färgen ser man ju direkt att... Orange. Ja. Eller ja, gul-orange. Men det är ju liksom verkligen inte ett doftar-te. Nej. Mm. Alltså om man bryggt det här och så kommer man hem hos någon och så liksom, känns det ju inte liksom att du har bryggt det. Jag har mer sting i den här. Hur många infusioner körde ni på streamen här? Vi körde 3 av varje. Mm. De fick välja lite. Om vi skulle köra flera infusioner på. De var ju lite halvfallna där kanske. Ja, jag tror de inte visste vad vi... Och vi var dåligt på att informera liksom vad som händer också. Jag tror att för när jag skrev först var liksom så bara, ja, men kan Ville Slurken komma och ha kaffeprovning, så att ja, jo, men den stora grejen är ju egentligen te, så jag tror att de egentligen så var tanken att åh, vad gott att få något gott kaffe på morgonen och så kommer vi och dyker upp med te istället liksom. Men jag menar, det görs ju mer, alltså det är en roligare process det här med tebryggningen, att bara komma dit och skvätta upp lite kaffe. Mm. Jag tyckte det var mer, i den här informationen så tyckte jag det var mer liksom kropp. På. Ja, mer styrka men inte sträv styrka. Utan... Det kanske har vänt oss. Ja, men alltså jag tänker mer som att det smakar ungefär som att det skulle vara lite ingefära i det här. Alltså den sortens lite rivighet bak den i gommen. Den texturen liksom. Ja. Ja, jag förstår. Vi kan sätta den där. Alltså det var trivsamt. Jag vet inte om jag skulle sitta och dricka det hemma, det vet jag inte. Men, men trivsamt ändå. Sen hade det varit kul att göra någon så här... side by side med samma T-typ då. Mm. Det tycker jag är kul. Det var länge sedan jag gjorde den. Mm. För att om man dricker dem bara så här back to back i en episod här och en episod där, du minns ju inte. Mm. Men dricker du dem sida vid sida, upplever man skillnaden mer. Oj, det var inget bra. Jag ska göra det tvåhandade greppet. Ska man säga det här är den engelska färgen amber. Mm. Skruva så här. Amber.
Bernstein. Visst. Ja. Absolut åt det hållet. Oui. Ja, men det blev ju... Jag vet inte hur mycket kaffe och mycket te. Jag har inte tittat på det. Men ganska 50-50. Ja, jag tror det. Kanske mer te. Ja. Jag får ju som inte alls... Eller var det kanske var bara när jag doftade på bladen i sig att jag fick den där nypon. Mm. Och nu börjar det bli någonting här. Är det här som är bäsk? Bäska kanske? Ja, det är både bäskt och kärvt. Mm. Ja, jag skulle vilja säga liksom bittert. Ja, men bäskt liksom, är ju bittert. Mm. Jag tycker ju om det bittra. Så jag tycker om de här teerna. Mm. Nu i början så var det ju... Det är lite... Det var ju sött första infusionen. Mm. Det har ju som försvunnit lite. Alltså... Ja, jag får ingen sött alls utan det är liksom... Mer åt det kärvare hållet. Men inte så att det är liksom där jobbigt kärvt, utan det känns som att det ska vara så här. Mm. Och det är fortfarande ett te jag skulle vilja ha liksom efter typ lunch. Mm. Ja, efter man har ätit något sött till exempel tycker jag att det är trevligt. Ja, liksom, lite för att balansera. Och bryta bort det där sliskiga. Mm. Men jag tycker det är nog lite blommig karaktär i det också. Möjligtvis. I eftersmaken, ja. Kommer det för mig. Men, och ja. Jag skulle kanske säga... alltså nästan åt persikohållet i eftersmaken för i min trut smakar det så i alla fall. Ska vi se. Så är jag fel. Ja, nej, det sämsta betyget, jag tror det måste vara ett matchan. Ja, det var matchan va, så fick det. Ja, vi kan ta upp drakjuicen där, grön sörjan. Men den var intressant. Var du med på matchen? Jag var med på matchen. Så du drakjuice? Ja, men det ser ut som den här juicen som draken i Bolibompa dricker. Jaha. Du vet. Nej. Jag har varit förskonad från det, faktiskt. Ja, av någon anledning så gav Mats en etta till den matchen. Mm, ja, för mig gav en tvåa. Jag tror jag gav det tre, va? Ja. Men jag... Satte vi betyg på de olika typerna av matcha? Ja. Ja. Just det, för vi började ju med light-matchan. Ja. Den fick faktiskt en tvåa. Ja. Det är dubbelt så bra. Mm. En trea av Robin och en trea av Thor. Men den... För den föregicks ju då av den här London Fog. Ja. Te-drinken som fick min första femma liksom, för den var ju helt outstanding, så föddes den upp av detta. Oj. Ja, nu har det varit länge här på... Är det här sista kanske? Eller är det bara jag som börjar bli nöjd? Nej, men vi kan väl köra den sista, sen så kan vi gå igenom. Ja. Jaha, jag tänkte att det här var det sista, men ja, kör den. Ja, vi kan hälla ut det annars. Vi ska vara på det viset. Dug det inte så. Fisken Fredrik, han är också evigt törstig. Ja, då är det ju. Han delar den, vad heter det, attributen med Rottan Rolf. Mm. Har du några andra djur som brukar hänga med på? Jag har buffeln Bertil. Mm. Den har vi inte träffat, tror jag. Kanske Buffen Bertil, han kräver att det är video. Ja, okej. Ja, men vi har ju haft funderingar på och jag vet inte om vi kör varje avsnitt nästa säsong så, men alltså vi måste ju testa på att göra. Oj. Mm, ja, men det kan vi göra, något filmat avsnitt. Ja, nu blir det, ja, jag kan inte sätta ord på det riktigt. Strånk. Ja. Strånk. Ja. Men det är inte helt
hemskt. Nej. Det är bara starkt. Nej, men jag tyckte att det var trevligt. För jag får inte... Jag får inte alls det kärva nu. Nej, vi har det var som, starkt. Vi har liksom. Som avverkat det kärva. Ja, vi har bryckt bort det. Mm. Vi har gått bortan för kärvheten. Det var råstyrka. Nej, men det här tyckte jag var trivsamt. Då tycker jag att nästa får stå och dra ännu en liten stund till. Så kan vi köra lite så. Ja, nej, det här är ingen höjdare tycker jag. Ja, första och andra infusionen var liksom helt okej, sen ballar ur. Ja, vissa tycker jag om tunt te och så tjockt. Mm. Jag sitter bara och läste igenom ungefär. Jag kan räkna hur många kaffe vi har haft. För vi vet att det blir totalt 23 avsnitt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj, sen var det glapp. 7, 8. Sen, ja. Men ja, 8. Mm. Men i ett avsnitt var det 3 olika. Ja, precis. Just det. Säg 10 då. 10 kaffesorter av... Ja, nej, men det är ju väldigt nära. Mm. Ja, just det. Det var koppningen där. Mm. Det var 3 sorter. Ja. Nej. Nej, men London Fog, det var ett av de höjdpunkten. Nästan. Ja, den har man hört mycket om. Ja. Då var inte jag med. Då var det Daniel, tror jag. Var med. Mm, ja. Precis. Sen scrollade jag bara lite snabbt här. Vi gjorde en som inte fick något högt betyg heller, som hette The Bitter End. Ja, jag kan förstå det. Extra. Mm. Får inte glömma extra. Extra, The Bitter End. För det fanns en Bitter End som inte var lika bitter. Okej. Okay. Ja. Nej, den var ingen höjdare, tyckte jag då. Det var någon här som gav den 4. Ja. 2 andra gav den 2. Battle match. Jag vet inte om matcha är en sån där sak som du måste vänja dig till. Men jag tycker typ att det här vi dricker nu påminner om matchan lite grann. I strävhet. Ja, liksom så. Och liksom att tungan typ har domnat av på mig nu, känns det som. Ja, men den var ju extrem. Den var ju liksom så här... tvingade sig in i munnen med smaklökarna liksom. Ja. Oavsett vad man vill eller inte liksom. Vi får nog göra och ska vi göra ett filmat avsnitt måste vi nästan ha något sånt där till igen, tror jag. Ja, då är inte matcha. Jag med. Ja, men något sånt där jag lite annorlunda. Filma. Ja, så här cheap reaction avsnittet. Mm. Vi skaffar fermenterat jaksmör och så. Men ja, apropå smör, och, alltså jag såg det är någon, ett företag nu som säljer entrecote, alltså stora entrecote-bitar, och så bakar de in dem i smör. I smör? Så att det du ser bara är ett stort smörblock, men det är en köttbit där inne. Nej, men, kör man den i ugnen eller steker man den på panna? Ja, eller? Du gör nog vad du vill, men... Deep-fryar man den? Men den såg bara så udda ut. Liksom. Det är bara ett stort smörblock, men det är en stor bit antikod inuti. Liksom. Den äter man rå. Mums. Nej, men och den är väl, antar jag, liksom lagrad eller hängd eller sån där innan de bakar in den. Sen så ska den stå flera dagar till och liksom kureras eller någonting i det där. Ja, jag vet inte. Det blir säkert jättegott, men inte någon. Jag tror det inte ens kolla på prislapp. Mm. Jag är skeptisk. Ja. Ja, då har det blivit dags för... Vi funderade på om vi kanske ska spela om den här sista en infusion till nästa säsong. Hur är det? Det är hårdrocksvarianten. Ja, just det. Ja. Den äter väldigt mycket av energin när man gör avsnitten, har vi märkt. Vi har fått sänka den väldigt mycket jämfört med de andra, men den är fortfarande hög liksom, i jämförelse. En infusion till... Ja.
Men nu är vi ju verkligen åt bärnstenshållet i liksom färg. Och Fredrik får sista slurken. Ja, varsågod Fredrik. Tack för, tack för den här medverkan den här terminen, Fredrik. Åh, jävlar. Det är inte mycket smak nu. Power! Inte Jeremy Clarkson och sånt. Det har kommit det. Är det visst måste det här vara på rocken? Jag tror det. Ja. Ja, nej. Nah. Jag tror Fredrik faktiskt får lite till här. Ja. Ja, men jag tyckte jag tyckte det blev bra drag i det nu. Yes. Ja, det är inget fel på draget alls. Vi får se mer, starkare kaffe till nästa säsong. Vi har ju blivit liksom härdade av det jäkla matchatet nu. Så att ja, precis. Jockeron, det var i första säsongen, va? Ja. Det var ju den här andra hypergröna teet. Men då var Robin med då? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte inget minne. Och vi hade ju inget betyg. Det såg ju lite så här radioaktivt ut, den teet. Ja, ja. Det var då jag hade den här Sido kannan. Mm. Just det. Ska vi se. Titta här. Nu scrollar jag i och för sig på vad jag gett för betyg då. Men vi kan väl gå igenom lite snabbt bara. Ska vi ge det här betyg först eller? Ja, men det kan vi ju faktiskt göra. Jag ska skriva in det. 20 avsnitt 23. Och Mo. Hej. M-O-H-E-I. I. Mo-hej. Mm. Okej. Okay. Tor? Oj, svårt. En fyra. Fyra. Robin? Två. En två och en halva hade jag velat gett, men... Ja, men du gör väl då. Ja, men det hamnar mitt på skalan för mig. Det kan få en trea. Det för jag tyckte att det var kul att det började sött och sen blev bara pang boom. Ja, nej men vi går igenom lite så Tor kan påminna oss här då. Mm. Hot Brandy var avsnitt 1, en vitt boll. Och svart ja. Blandat. Och det var ju en boll då. Ja. En Dragon Ball. Mm. Ja. Fick bra betyg. Ja, det var trevligt. Typ 4,5 snitt så där. Sen följde vi upp det med Kaffe Sidamo från Höga Kusten Kafferosteri. Det fick bra också. Det fick, ja, helt okej betyg. 4-5. Ja, okej, nu jag uttalar kinesen. Men Hua Shu. Pop Peak. Svart. Snittar 4,5. Jag kommer inte ihåg. Det var det här lite fruktiga svarta teet. Okej. Okay. Mm. Slut på det. Kaffe Harar. Också det från Högkusten. Fick bättre än Sidamo. Ja, det var bara du och jag som testade det. Ja, det fick det. Det fick det. Det var lite fruktigare. Tie Guan Yin. Träkålsrostat. Ja. Det, jag tror jag gav det 4. Ja, alla gav det en 4. Mm. Och det var det första vi tänkte på som var sådär. För du var med på den också, Robin. Mm. Sen hade vi Lavazza Tierra. Tyckte jag var svingott. Var det den vi fick med? En matkassa. Jajamän. Och det var vi lite förvånade över. För det tog du gav det en 5. Ja, jag gjorde det. Sen avsnitt 7, då kommer vi fram till en koppling med tre olika kaffesorter då. Las Layas Black Diamonds, Las Layas Yellow Diamonds och Perla Negra. Och alla hade fel. Vilka sorter var. Ja. Just det. Men alla tyckte att Black Diamond var den godaste. Med smak av Cointreau. Mm. Sen kom vi in på London Fog och där har vi ju bara konstaterat att det var svingott. Kungen av... säsongen. Ja, men för det var alltså så enkelt ändå. Men ja. Ändå jättegott. Sen så det underbara matcha Tenju. Tenju. Jag behöver inte omnämna det något mer. Avsnitt 10.
Kafatano Ndogo. Har jag inget minne av. Kafatano Ndogo. Det måste vara det här finska. Nej. Nej. Det kommer efter. Men det är mer. Jo, det är det finska. För kaffa är det finska kaffarosteriet. Okej. Okay. Mm. Det var två. Det var bara första sorten. Ja, just det. Två. Fick medelbetyg av typarna. Mm. Avsnittet efter var ju då Herra Korpi. Mörkrost. Och det fick högre betyg. Och en femma av Thor. Ja. Och för att vara mörkrost så är det ovanligt. Det var inte så mörkrost. Så det var ju liksom acceptabelt. Det var ju bryggningen. Det var kanske lättare hållet kanske. Jag vet inte. Mm. Ja. Sen kom vi in på The Big O, V2, och det var väl första avsnittet där vår praktikant Susanna med. Fick ganska bra betyg, men jag har ingen minne av... Det var Chopur med mandarinskal. Ja, ja, ja. Och det, vi var ju lite besvikna på mandarinsmaken. Det var för lite. Såg man skalbitarna? Ja, man såg det. De var påtagliga. Och sen avsnittet efter, det var ju faktiskt Earl Grey. Ja, med Honeybush och Roybos och allt möjligt. Och det fick full pott. Fem av alla. Mm-hmm. Är det liksom uppe där med London Fog? Det var på den nivån alltså. Ja, London Fog och Earl Grey fullpottade. Och det föranledde ju då att till avsnittet efter... Så, för vi började prata mycket om det, Honeybush och Roybos, och att det var ju inte teblad utan det är ju liksom typ bark. Mm. Och så satt vi väl bara fundera på det avsnittet. Det hade ju varit kul att liksom testa dem. Mm. Så Thor trollade ju med knäna. Blixtbeställning. Avsnittet efter blev ju just en versus då, Honeybush versus Roybos. Och det vart ganska jämnt skägg där. Ja. Med kanske lite... Nej, jag kan inte säga att någon fick... Honeybush fick snäppet högre betyg än Simon Roybos. Tyckte om Roybos mer. Ah, nej, tvärtom. Var det så? Han tyckte om Honeybush mer. Han ändrade kanske sig. Mm. Ja, ja. Jag tyckte om Roybos mer. Ja, det var två då. Clayton Barossa, vad var det för något? Det var ett kaffe. Det var, aha, det var ju den här surfarkaffe från La Verité vi fick. Ja. Från Lycke Kafferosterier. Ja. Fick ju också väldigt bra betyg. 2-5 och 4. Och så hade vi det där extra The Bitter End som fick ju då säsongens näst sämsta betyg. Vilka var med på den? Det var Thor, stackars Susanne och jag och Mats. Susanne, ja, precis. Moonlight White. Det var vi 4 med. Ja, helt okej betyg. Typ runt 4. Vad var Moonlight White för? Det är på sommaren när de anser att, att det inte går att göra poar av tebladen, så kan de plocka det. Och så gör de månskens vitt te som är som en liten hybrid typ av vitt te och poar. Jag vet inte. Och det var som sött och fruktigt. Det är helt okej. Okay. Också te som åldras. Sen har vi två kaffesorter från, också från La Verité då. Big Monday. Från El Salvador. Ja, och det snittar typ 3. Men det var ju en stor asterix. På den är ju att då, på det avsnittet glömde jag filterhållaren till dripdekanten. Och det kan man ju se på Instagram när vi sitter och håller i filtret. Vi fick hålla i filtret. Så att, och jag tror inte att det påverkar smaken markant. Men... Jag tror att det påverkar styrkan markant. Avsnittet efter var ju då Snö i vatten. Och... var det då, om Robin hade skärpt sig så hade ju det varit en till fullpottare. För att alla förutom Robin gav den 5. Var det det avsnittet som slutade spela in mitt upp i allt? Så vi fick... ja. Det var en fadäs mitt i allt. Ja. Ja. Då. Men vi hade ju tur att vi fick ju så pass att vi kunde göra en bryggning till. Liksom. Ja, och sen kom vi in på liksom årets rökbomb och också en fullpottare då i Pyrolad. Pyrolad.
Och det var ju ett, alltså en wow-upplevelse i rökighet utan dess like. Coming in hot. Mm. Och när vi väl var inne på röket så blev nästa avsnitt då Smoked Shoe. Snittade 4. Alla gånger 4. Men det var ju också jättegott. Men det var ju det som var, blev kolsvart. Liksom. Ja, visst. Och så såg du som att du hade kaffe i koppen fast det var te. Liksom. Förra avsnitt, Christmas Spectacular. Julkaffe. Bäst. Ja. Nej. Bäst var inte. Ja, nej, men du fick ju väldigt högt betyg. Jag fick inte typ 5. 2 5:or av... Nej, den fick ju 4 av mig. Just det. Just jag ville vill ha lite mer power. Och idag, Mohey. Ja. Mm. Den ligger kvar på tungan. Ja. Det, man känner för mig så är det på sidan bak i tungan. Så. Mm. Mm. Visst, jag ska bara ta fota nu bladen när de ser är väldigt har genomgått alla infusioner. Ja, men säsong 2 då, det blev ju mycket gjort, många avsnitt. Ja, hur många gjorde vi på första säsongen? Typ 11. 11. Mm. Ja, det här blir ju mer än dubbelt så många då. Ja. Så väl arbetat och misstänker jag att det finns ju en ofantlig massa varianter kvar att beta sig igenom. Ja. Så vi får väl... Alltså kommer det blir det vår? Det hoppas jag att det blir. Det hoppas jag. Annars blir jag ledsen. Och vår betyder mer till. Ja. Mm. Och vi kör igång verksamheten igång igen i januari, mitten på januari ungefär. Mm. Så att då ser vi väl fram emot att kunna köra igång en säsong 3 av Slurken. Och så jobbar vi på att göra i alla fall ett och kanske några till avsnitt i videoformat. Ja, så man får se hela sättet. Och då får man ju då gå in på söka rätt på Studio Rex Ovik på YouTube. Mm, det kommer ju finnas på Instagram allt möjligt liksom när vi gör det där. Ja, alltså, avsnittet alltså att det läggs upp att vi ska göra det. Mm. Ja, nej, men det blir bra. Superduper. Vi tackar för en smaskig säsong. Ja, tack så jättemycket. Kul att få vara med. Har du några avslut? Hur känner du för säsongen? Nu när du kan tänka tillbaka på den liksom hela alltihop. Kände du dig nöjd eller är det någonting du känner att du skulle vilja? Nej, ja, det finns ju alltid saker man kan förbättra. Men man hade ju kunnat... Om du jämför den här säsongen med första säsongen? Ja, det är bättre. Mm. Dubbelt så bra. Det är huvudsaken. Dubbelt så bra. Ja. Så att om det blir dubbelt så bra säsong 3, då blir det ju 4 gånger så bra eller någonting jämfört precis med första säsongen. Mm. Mm. Ja. Men årets surprise var ju London Fog liksom. Ja. För det var enkla med, alltså det var inget märkvärdigt te. Nej. Nej, det var det typ billigaste. Ja. Det var bara typ, var det Earl Grey eller någonting? Det var Earl Grey, det ska vara Earl Grey. Och liksom en tesked strösocker och lite vanilj och ja, skummad mjölk liksom. Men det dyraste var ju vaniljessensen. Ja. Men det dyraste teet vi har haft var inte den där jävla matchan. Jo. Det betyder ju liksom att allt som glimmar guld är ju inte kanske gott att dricka. Det bästa för en smaklöka. Ja, så är det. Ja, men då Tor, tackar vi hjärtligt för denna säsong. Jag måste tacka er och tacka lyssnarna, de vi har. Och ja, och tacka Fredrik. Mm. Vi kanske rent av ska passa på att önska folk en god jul och gott nytt år. Precis. Det är ju den tiden på året. Ja. Som alltid smyger sig upp på en. Eller midsommar eller vad man nu lyssnar på. Ja. I vilken tid. På så är det. Bra midsommar kan vi också lägga. Jajamän, alltså. Ja, men toppen. Ja. På återhörande. Jajamän. Hej då. Hej.